Halloj! Va? Halloj! Oj. Tuggummin, ja. Är det en present eller? Ska jag slå in dem? Vad säger du? Jo, jag sa det att om det regnar hörapparat ut imorgon kanske du ska fånga en. Och färdiga pannbiffar med, ja. Din slöve, fan. Och kondomer, ja. Hoppet är det sista som lämnar människa, brukar man ju säga. Det lever du på. Var det något mer? 143 kronor blir det. Och så kontanter, ja, såklart. 43 till. Det har jag inte. Nej, då får du ta bort något här. Ta bort pannbiffen. Du kan ju inte äta kondomerna, det vet du eller? Du, vänta lite. Vi glömde kaffet. Det här ska vi ha också. Här kommer första hjälpen. Du, älskling, om du packar så kan jag betala. Well played, farfar. Ska vi se, vad blev det? Bingo, tydligen.